kommer en video på Spanien som finns i häftet och vi ska spela ackorden A och E. A och E. Och vi ska göra en speciell sak i högerhanden. Och vi kommer ha capo på band 3. Och A tar vi så här då. Första fingret på andra bandet tredje sträng och andra fingret på andra bandet andra strängen. Och i högerhanden så har vi P, I, M, A. Och P på femte strängen, I på tredje, M på andra och A på första. Och så spelar vi med tummen på femte och sen tar vi I, M och A samtidigt. Och jag gör inte så här att handen far, det är lätt att den kan fara ut så. Utan jag håller kvar handen och låter händerna fara in i handen så. Fingrarna menar jag. Så det blir P och så allihopa. Och det här klassas som en gång. Så vi kommer göra det här fyra gånger. En, två, tre, fyra. Och sen kommer ackordet E. Då tar vi bort andra fingret och flyttar första fingret hit till första bandet, tredje sträng. Då har vi kvar I, M, A. Men tummen flyttar upp till mörkaste strängen. Och gör vi två gånger. P. Tillbaka igen till A två gånger. Spa.